Så, solen har slagit till med full kraft här i Rivieran, Toulon. Jag har nyss klivit av tåget. Ja, vad säger du om den här destinationen? Ja, det är skönt att vara framme. Det är tungt att bära packning. Mm. Så, då fick ju lyssnarna lära sig allt om Toulon genom det. Känns bra.